Hej! Hur är läget? Hej och välkomna till Drinkskolan. Idag ska vi göra en Tobbe special. Det är grejer det. Funkar bra i Lund. Jag bor där, vet du. Storstad. Underbara människor. Känner de mycket väl. Ja, men åter till drinken. Ja, vi börjar och grundar med denna fin vodka. Saranoff heter den. Säger folk. Ja, så tar vi ungefär halva glaset med den. Men det har jag förberett. Det får vi se lite senare. Och sen, för smakens skull. Och den här lite klistriga konsistensen skulle man kunna säga. Så häller vi i klister helt enkelt. Ja, det är grejer det. Ungefär, jag vet inte, 2 droppar. Men det har jag förberett. Så det får vi se sen. Nu. Välkommen till TV-shop. TV-shop, vad fan? Ta en titt på vårt eleganta... Orgel. Orgel? Nej, håll käften, låt mig spela bara. Lyssna! Personlig pumpare? Och sen, Lund ligger nästan av Danmark, vet alla. Och i Danmark dricker man öl, så därför har jag en dansk favoröl. Ja, den häller vi i ungefär 7 deciliter. Men, det har jag förberett, får vi se senare. Kommer. Jag är i full gång här med dig. Ja. Och sedan så silar vi alltihop genom denna tejpen. Smakar mycket bättre då, vet du. Ja, då är vi klara med alla grundläggande ingredienser som vi brukar säga. Hej och hallå! Och välkommen till sagostunden! Jag åker inte med er! Jag tejar inte! Jag är lite från en Hollywood-film! Åh fy fan vad jobbigt! Den går så här! Sedan häller vi låt det tugga på under tiden skulle man kunna säga. Men nej, den här ska vi lägga mellan spriten och läsken, så att den suger åt sig alla smarriga smaken och sånt där, så att resten smakar skit. Nej, jag skojar bara, det kommer bli jättegott. Ja, och sedan tar vi lite Schweppes lemon. Bara en knutta, kanske 2-3 centiliter beroende på lemonintresse. Jag vet inte. Men det har jag förberett, får vi se senare. Och sedan fyller vi upp glaset med Schweppes Caribes. Den är ny. Jag vet inte vad den smakar, men den ser god ut, den är röd. Ja, men det har jag förberett. Ja, det ska då fyllas upp till resten. Så långt upp man klarar av utan att spilla. Ja, whatever. Och sedan så toppar man med ett långlife-batteri. Är ni med? Då ska vi se på den förberedda drinken jag har gjort i ordning. Jag hämtar den med saxen. Pada! Ja, gratinerad. Dekorerat menar jag. Med ett snöre som en tandpetare sticker upp ur. Grymt gott. Tack för mig. Hej då. Om du vill ha den saken, ring 0-7-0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 
kolla. Läs på sylten och ring. Och så trycka på siffran som ser likadana. Ja, det är till Salo. Jag måste kissa. Så, ja. Hallå, hej då. Gula sidan. Hej, hej, hej! Vi är ute på en bar för att testa hur drinken funkar hos allmänheten. Med mig har jag ett villigt försökssvin. Matsvin brukar man ju säga, antar jag, men detta är bara ett svin.
Ja, ja, men då kör vi då. Varsågod, så äter jag en pepparkaka under tiden. Får man säga hej, kanske? Ja, hälsa till någon också, vet jag. Ja, hälsa till han Sting. Ja, han är bra, han är bra. Han är bra. Ja, skål på dig. Ah, han är osäker. Har du svarat den? Oh, det är högsta betyg, högsta betyg. Det är bra. Ja, då tackar vi för oss. Det är en drink vi kan rekommendera helt enkelt. Puss och hej! Du daske, uns, uns, bup, du, du, uns, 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 du, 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 daske, uns, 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 attention. Peace and love. Caution. Ne pass ulit elitsel så surface mulimelele. Do not use on wet surface. Just det. Ordet var mulimelele hölu. Peace.